شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኩም አና ሓውኩም ሰላሕ ዲን ምስ ሓውና ሲም ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ዝብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Vi är broder Saladin med broder Sam från CRG Studio med det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ቃል ጸጋ ምዝራብ ድብል ክንካፈሊና Och idag ska vi få ta del av ordet, tala ord av nåd. መጽሐፍ ቅዱስ ቆሎስያ 4:6 I Kolosserbrevet kapitel 4 vers 6. ንነፍስ ወከፍ كم زجبا كم يجيركم كتملسوا مأنتي كتفلتوا زرباهم بجو التقامم كل ساعة بتأجا يخون. Det står: Ert tal ska alltid vara vänligt, kryddat med salt så att ni vet hur ni ska svara var och en. واو ريخم بروحات كريستيانات شجرنا كم يجيرنا كم نزارب كم يجيرنا نخونتاتنا كم يجيرنا نسمعيتنا كم يجيرنا نزقات منا ملاش كم نهب ترينز لزي كنا يشكرنا. En av misstag som många av oss kristna kan göra är att vi inte har lärt oss hur vi ger gensvar till vår situation, till våra känslor, till vår omständighet. ስለዚህ ገለገለ በስምዒትና ንዛረብ ገለገለ ሰብ ከም ንዛረቦ ንዛረብ ገለገለ ዓለም ከም ትዛረቦ ንዛረብ which means ናይ መንግስት አምላኽ አዘራርባ አይተማርናን ማለት እዩ Och det har lett till att ibland vi talar utifrån våra känslor, ibland vi talar utifrån det vi hör, ibland talar vi så som världen gör och då gör att vi inte kan leva det Guds rike tal. ስለዚህ ንነፍሱ ወከፍ ከም ዝግባእ ከመይ ጌርኩም ከም ትምልሱ ምእንቲ ክትፈልጡ Här står det så att ni vet hur ni ska svara var och en. ንነፍሱ ወከፍ ክብል ከሎ ንኹነታትና ክኸውን ይኽእል እዩ ንዘጋጥመና ነገር ንስምዒትና ክኸውን ይኽእል እዩ ኣብ ሓሳብና ንዝመፁ ነገራት ክኾን ኤቭሪቲንግ ከም ዝግባእ ምዝራብ ክንላመድ ኣለና Och här ser vi när han säger att kunna svara var och en, här kan vi ta in våra känslor, våra liv, vår omständighet, våra tankar. Så hur vi svarar var och en alltihopa. ስለዚህ ኩሉ ጊዜ ካብ ኣፍና ዝወጽእ ቃል ብጨው እተቃመመ ኩሉ ሳዕ ግሬስ ብጸጋ ክኸውን ኣለዎ Så det är därför vårt tal ska alltid vara vänlig och kryddat med salt, fylld av nåd. ማለት ካብ ኣፍና ጸጋ ዝተመልአ ወርድ ጥራሕ ክነውጽእ ኣለና Så det är därför vi behöver endast tala ut ord som är av nåd. ሪኹም ብጸጋ ዝተመልአ ዝተቃነየ ቃላት እንድሕር ካብ ኣፍና ክወጽእ ጀሚሩ ከም ዝግባእ ነገራት ምላሽ መሃብ ንፈልጥ ኢና ማለት እዩ Så om vi börjar tala ut ord av nåd i alla våra omständigheter så har vi lärt oss hur vi kan svara allt var och en. ማለት ኩሉ ሰዓት ጸጋ ዘለዎ ቃል ካብ ኣፍና ዘይነውጽእ እንተኮይና ቃል ጸጋ ደይ ንዛረብ እንድሕር ኮይና ጸጉ ኣብ ህይወትና ክበዝሐልና ኣይከልን Så om vi inte lär oss att prata ord av tal av nåd varje gång så kan inte nåden öka i våra liv. ብሉጽ ህይወት ውጽኢት ብሉጽ አንደበት እዩ Det bästa livet är resultatet av de bästa orden. ስለዚህ ብጨው ብጸጋ ዝተቃመመ ቃል ኣብ ኣፍና እንተ ዘይተረኺቡ ኣብ ህይወትና ድማ ጸጋ አምላኽ ኣይረከብን Så om vi inte lär oss att vända ordtal som är kryddat av salt och vänlighet så kommer vi inte kunna se Guds nåd över våra liv heller. ስለዚህ ንኩሉ ዘጋጥመኩም ብግቡእ መልሲ መሃብ ተላመዱ Så lär er att ge rätt svar till allt det ni möter. ሕማም ቃንዛ ኣብ ስጋኹም ክትርእዩ ከለኹም Så när ni ser smärta eller sjukdom över er kropp, ከምኡ ዓይነት ነገር ክስምዐኩም ከሎ när ni börjar känna sånt, ከመይ ብግቡእ ከም ትምልሱሉ ነዚ ነገር ተማሃሩ lär er hur ni kan ge rätta svar åt det. ይሓምም ኣለኹ ይቁንዞ ኣለኹ ኣይከኣልኩን ኣይንበል Låt oss inte säga att jag börjar bli sjuk, jag har smärta, jag klarar inte av det här längre. ነቲ ስምዒት ነቲ ቃንዛ ኢን ክራይስት ኮይና ኣነ ኣብ ክርስቶስ ተፈዊሴ ሕማም ኣባይ ኣይትሰርሕን ኢኻ አይ አም ሂልድ ምባል ንላመድ Så låt oss lära oss istället ta på det platsen vi har ont och säga jag är i Kristus och sjukdom det har inte plats över mig. Jag är helad genom Kristus Jesus. ነገራትኩም ኩሉ ምድረ በዳ ኮይኑ ክትርእይዎ ከለኹም När ni ser allt runt omkring er som öken, ኣብ ብዙሕ ነገራት ባዶነት ክትርእዩ ከለኹም när ni ser tomhet i många er områden, ነቲ ነገር ከመይ ከም ትምልሱሉ ፍለጡ lär er hur ni kan svara gentemot det. ኖ ናተይ ነገር ኣብ ክርስቶስ ሙሉእ እዩ ባዶነት ኣባይ ኣይሰርሕን ይብል Så börja tala ut, hos mig är det fullt genom Kristus och tomhet funkar inte hos mig. ሪኢኹም ብሩኻት ኩሉ ጊዜ ዘረባኹም ብጸጋ ብጨው ብጸጋ ዝተቃመመ ይኹን Så låt er tal alltid vara fyllda av salt och nåd. ኩሉ ሰዓ ብጸጋ ተዛረቡ Tala endast av nåd. ካብ ጸጋ ከይትወርዱ Gå inte ner från nåden. ብዙሓት ክርስቲያናት ካብ ጸጋ ንወድቕ ብኣፍና ኢና Många av oss kristna faller från nåden genom våra ord. ብዙሓት ክርስቲያናት ኣባና ዘሎ ጸጋ ንኸይግለጽ ንኽልክሎ ብኣንደበትና እዩ
många av oss kristna, hur vi stoppar att det nåden som vi har ska manifesteras från det genom våra ord. ንስኹም ደቂ ጸጋ ኢኹም እሞ ኩሎም ቃላትኩም ብጨው ዝተቃመሙ ኩሉ ሰዓት ብጸጋ አምላኽ ይኹኑ። Så ni är barn till nåden, så låt alltid ert tal vara kryddat med salt och vänlighet, så tala endast ord av nåd. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም። Ni är värdefulla och segrare, Guds frid.